Tiri ti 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 tiri ti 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 tiri ti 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 do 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 do. We are the best family. Nej, du vet inte vad jag har. Okej, Black Week is finally here. Har jag svettfläckar? Nej, det har jag inte. Black Week är här. Alltså, det är så mycket erbjudanden och det är så mycket grejer överallt nu. Men nu vill jag att ni fokuserar här. Hej, du och jag, välkommen hit. Ni kommer få umgås med mig här ett tag nu, för jag ska en haul som är i samarbete med Chicken. Och jag har gjort väldigt många samarbeten med dem och vi har haft väldigt bra rabattkoder till er. Men den här gången ska jag berätta för er. Med koden Black Global så får ni 35% rabatt. Och det gäller på allt. Alltså, vi har bikinis, vi har activewear, vi har jackor, vi har kappor, vi har byxor, vi har toppar, vi har smycken. Allt, alltså det gäller på rea, det gäller på hela butiken. Och så här är det. Den här halen kommer vara väldigt mycket annorlunda från vad jag tidigare har gjort. Jag fick en idé, alltså jag får alltid så här konstiga idéer. Och det är inte ofta jag vågar köra på mina idéer, men idag kommer jag göra det. Igår kväll så kom jag på mig att jag tycker den här idén är skitbra. Den kanske är jättedålig, jag vet inte. Jag tänkte så här, att när jag gör den här halen, samtidigt som jag spelar in den här, så tänker jag att jag har en live på min Instagram. Där mina följare kan kommentera mina outfits live. Och jag kommer ha, jag kommer skärminspela den. Och jag kommer ha den här under hela halen. Och sen när ni tittar här så kan ni se vad de skriver där. Och så pratar jag med där och i liven samtidigt. Eller? Det är kanske en jättedålig idé. Jag vet inte, men jag kommer göra det ändå. Alltså jag har velat göra det här och jag kommer göra det. Jag har bestämt mig, men jag vet inte hur det kommer gå. Men jag hoppas att det kommer gå bra. Jag måste sätta på liven, det har jag inte ens gjort. Så där, vi kör igång nu. 1, 2, 3. Här mina vänner har vi första outfiten. Och jag blev så glad när Chicken fick in de här byxorna. För att, alltså, snygga mjukisbyxor, det är verkligen någonting vi alla vill ha hemma och behöver. Och de är vita och ni ser att de är inte genomskinliga. De är superfina. Jag har storlek S. Nej, jag ska bara. Jag har storlek XS i de här. Så att ni kan verkligen ta era normala storlek. Sen så har jag matchat tillsammans med en jättefin, alltså kolla den här. Jag älskar den. Det är en polo och den är jätteskön, alltså kolla. Jätteskön, jag ska visa er här också. Men jag tycker verkligen om den här outfiten, väldigt så här. Jag skulle kunna ha den på kontoret. Om jag ska till stan, den passar till vad som helst. Vad tycker ni? Så fint, hur lång är du? Jag är 1,64 så jag är ganska kort. 9 av 10, tack för betygen, det gillar jag jättemycket. Vad tycker ni mer om outfiten? Tycker ni den är fin? Så fint. 9 av 10. Asfin. 10 av 10! 10 asfin! Vad kul! Så snygg tröja. Tack så mycket. Byxor 10. Jättefint. Alltså det här var ju kul! Varför har vi inte gjort det här innan? Jag tänker att vi går över till outfit nummer 2. Jag har en hel del snyggt. Och vi ser. Ge mig en minut. Alltså. Vilken skärt var det i de här byxorna? Vad säger ni mina kära? Hur snyggt 10 av 10? Oh my god, så snyggt. Snygg. Men gud vad kul att ni tycker om det. När jag såg de här topparna jag bara oh my god. Den här finns i grått och svart. Jag gillar verkligen skärningen här. Shit vad han får det. Jag gillar verkligen skärningen här. Jag tycker att det framhäver hela liksom. Vad säger man? Dekoltage. Säger man så? Dekoltaget. Överdelen, överkroppen på mig. Sen har vi de här fantastiska byxorna. De är lite bredare ner till. Som ni kan se i liven där också. Och jag gillar mönstret. Alltså jag är kär. Ursäkta. Riktigt fet brusjärn. Så fin. Hej hej. Men gud vad kul. Du är på riktigt. Vad snygg du är. Tack snälla. Okej, men detta är outfit nummer 2 då alltså. Men gud, det är rosa här med. Jag vet inte om ni kan. Ser ni det? Jag såg inte det först. Det är rosa här i. Inte alls genomskinlig. Det är lite tjockare tyg. Jag tror det är dubbeltyg i den här. Så att det blir liksom inte. Nu har jag ändå en svart bh under, men det syns inte alls. Dö för dig. Sveriges stolthet. Nej men gud, nu blir jag generad. Lägg av. Jag bara, tell me more. Jag tycker att vi går vidare till outfit nummer 3. Outfit number 3.
Outfit number 3! Outfit number 3! Det är samma mjukisbyxor som jag hade i outfit nummer 1, men jag har en helt annan topp. Alltså, den här finns i vitt också på hemsidan. Alltså, den är så otroligt snygg! Eller mina vänner? Jag vill veta vad ni säger. Så snyggt, så snyggt, så snyggt. 10 av 10. Thank you! Alltså, what? Say what? Oh my god, alltså jag har en spegel här uppe också, det är därför jag kollar. Hur snygg är inte den här jackan? Uff, alltså den är glansig men den är ändå matt, fattar ni vad jag menar? Jävlar vilken fin jacka med din outfit också. 7 av 10. Massa hjärtemojis. 1000000 av 10. Skitsnyggt, älskar. 10 av 10. 10 av 10, vad kul! Tack hörni! Alltså den är ju svincool, jag har inte sett en sån här liknande på Chiquelles hemsida innan faktiskt. Jag blev jätteglad av den här. Jag har faktiskt en till kappa, eller en jacka, fast det är en kappa. Vänta, vänta. Jag vet inte om ni såg den här i min story häromdagen. Min mamma var här och fick också lite kläder från Chiquelle. Då fick hon den här kappan också. Och den var så jäkla snygg på henne. Och jag tänkte att vi skulle matcha. Nu ska vi se här. Kolla, det är men gud. Va? Denna kappan finns i den här färgen. Sen finns det även samma mönster fast lite mörkare. Oh my god, vad kul. Älskar kappan. Kan du göra det här fler gånger när du spelar in? Absolut, vad roligt att ni gillar det här. Den är jättefin, 12 av 10. Vad kul. Den här gillar jag faktiskt, den är skitsnygg. Jag ska ta en bild tillsammans med mamma och matcha med henne. Next outfit. Det här är en klänning. Den finns också i flera färger. Och varför jag beställde den här, jag ska vara ärlig, när det kommer till klänningar så har jag lite svårt när det är tight, för att jag upplever att det alltid åker upp. Och jag tror ni alla vet precis vad jag pratar om. Men de här är perfekta för de är liksom tajta upp till med lite lösare ner till. Fattar ni? Så den kommer inte åka upp när jag går eller när jag twerkar. 8 av 10, väldigt bra betyg. Fin. Spelar du in en video? Det är precis vad jag gör. 9 av 10, vad kul! För jag har faktiskt en kappa till den här. Ge mig en sekund. Kolla nu. Alltså jag ser ut som en riktig businesswoman som ska på möte. Wow, och tänk typ knähöga stövlar. Lord! Den har jättefina mönster, det är typ vitt och beige, skiftar i. Jag glömde säga att den här är polo. Jävligt snyggt, vad tycker ni om kappan då? 10 av 10, 10 av 10. Dör så fin. Blev så snyggt med kappan, jag håller med. Färg, jag tänkte ju på färgkombination här nu då. Jag tyckte verkligen det var en skitsnygg kombo. Jag vet inte vad jag ska säga. Och givetvis inte glömma det här fantastiska myssättet. Ja, kanske att de har det en till färg. Alltså jag glömmer typ det, men ni får gå in och kolla. Jo men det har de, tror jag. Tre färger. Jag känner mig att jag får upp så här. Tre färger, det var typ beige och kanske svart. Jag är lite osäker men ni får kolla. Ribbat, jätteskönt och jättefint. Ni vet ju att jag vill inte att det ska stickas och det är det faktiskt inte. De här byxorna är höga. Oj, hörde ni att min röst sprack? De här byxorna är höga. Höga är de, sitter som en smäck. Och sen har vi tröjan då som är polo och jag vikt ner den en gång. Vad tycker ni? 11 av 10! Wow! 10 av 10 Anto! Gud vad kul, så snygg! Vad roligt att ni tycker det, jag blir jätteglad! Så fint, 10 av 10! Shit hörni! Då kanske alla ni kan köpa samma så kan vi alla komma hit hem till mig och matcha och äta tacos. Det är en jävligt bra idé. Nu tycker jag att vi går vidare till den sista outfiten som jag pratade om innan jag tog på mig den här outfiten. Jag tror ni kommer tycka om den. Jag kan säga två ledtrådar. Svart och sparkle. Alltså hur snygg är inte den här? Jag hade faktiskt, om jag ska vara helt ärlig, inte ens provat den innan den här halen. Men alltså den var skitsnygg och det gillar jag. Jag trodde att det typ, hur den var jag tänkte, jag trodde att det skulle vara en klänning. Men det här är en byxdress. Det är ju asnice, då kan man liksom göra vilka moves man vill på festen utan att visa någonting. Vad tycker ni mina lajvare? 10 av 10, oh my god, snyggaste 10 av 10.
10 av 10. Alltså så bra till nyår, eller hur, min käraste Yanto lovers, I love you so much. 11 av 10 såklart, gud vad roligt. Den där var snygg, den här tycker jag verkligen är jättebra till nyår faktiskt. Nu kommer inte vi vara här på nyår, vi kommer vara utomlands, men den här kanske följer med mig ändå. Ni får se lite närmare på den. Alltså den är ju fantastisk. Hör ni hur det är? Det är inte lätt att ha två kameror samtidigt. Supersnygg, du passar i allt Anto. Älskar dig så sjukt mycket, älskar er också. Gud vad fina ni är, hörni. Tack! Det var faktiskt sista outfiten. Och mina kära vänner som livear med mig här nu. Jag är så tacksam att ni har velat vara med och kommentera vad ni faktiskt har tyckt. Det här är första gången jag har gjort en sån här haul där mina tittare kommentera samtidigt. Jag tyckte det var kul, det var inte alls krångligt. Och jag kommer nog göra det här igen. Är det så att ni skulle vilja handla så finns länk till allting i beskrivningen. Och glöm inte min rabattkod BLACKGLOBAL. Då får ni 35% rabatt. Och det gäller på allting på Chiquelle. Puss och kram hörni, tack för att ni tittade. Och tack för att ni har varit med och liveat. Puss och kram!